barnpoesin. Jag ska skriva en dikt om dig. Det är inte en början, det blir ett slut, tror jag. Jag tror att det tar slut här, men den är inte klar än. Det kan fortfarande ändra sig. Jag vill fortfarande att du ändrar dig. Det här är upp till dig. För jag vet vad jag vill. Jag vill att du vill. Du bestämmer och jag gör det så jävla svårt för dig. Jag tänker inte lämna dig. Inte säga våra vänner. Det är inte så jag känner. Det är som om du inte känner mig längre. Som du inte känner för mig. Håller av mig. Du håller om mig. Men det är du som gör slut. Du som inte står ut med mig. Gråt inte. Ingenting blir bättre av att du gråter. Säg, vad har du bestämt? Du sa du behövde tid och du hade tid. Säg du bara, jag vet att det inte är enkelt. Det här ska inte vara enkelt. Det finns enkla saker. Vaniljglass, trådrullar. Ingenting mer. Det här får inte vara enkelt. Du lämnar mig nu. Jag vet att du lämnar mig nu. Gå! Lämna mig nu. Jag vill inte att du ska stanna. Jag tar inte dina ord på allvar om du stannar. Men se inte på mig så där. Med de där ögonen som tycker synd om mig. Jag brukade se på mig med ögon som tyckte om mig. Som ville ha mig, som smekte mig och klädde av mig och älskade mig. Du brukade älska mig med de där ögonen. Men se inte på mig så där. Du får inte tycka synd om mig. Tyck för helvete inte synd om mig. Jag vill ju bara att du ska tycka om mig. Att du ska tycka någonting om mig. Och trycka dig in till mig och hålla av mig, hålla om mig, hålla i mig. Hålla kvar mig. Stanna kvar hos mig. Jag behöver dig att hålla fast mig. Men det är för sent nu. Låt mig nå katarsis i min personliga tragedi. Du måste släppa mig lös. Jag måste bli fri. Det måste vara du och jag nu. Inget mer vi. Det finns inga sista danser. Inga fler chanser. Jag bryr mig inte längre om vad du anser om mig. Lämna mig i fred. Nu. Jag vill vara i fred nu när du har lämnat mig. Tack.